då har jag kommit hit ut och så bara vi åker skitlänge med, eller jättelänge sådär, med en bil, jag och min kameraman, han som är där bakom. Hej Conor, kan du förresten? Ja. Hej, hej. Och sen bara så kom vi fram och så fick jag gå jättelångt och sen öppnade en tant dörren och hon sitter där. Vad heter du? Jag heter Marianne. Heter du mer än Marianne? Ja, eller? Jag har två namn. Mm-hmm. Marianne Henriksson Holmström. Henriksson Holmström. Vad långt du. Ja, det var väldigt långt. Jag heter ju bara Gittan. Gittan Gulla. Hej Gittan. Hej. Du, jag har bara, vi har en liten, du kan vinka till Conny och Kenny där, för de sitter i studio. Hej Conny och Kenny. Och vi pratar så här om ordet förvandling och bara vad det innebär sådär. Och så tänkte vi, eller så här, det var, vi åkte hit till dig då för att du är ju bra och gammal och sådär. Ja, så du, var bor du någonstans? Jag bor i Långedrag i Göteborg, i Västra Frölunda. Men du kan också bo ute på någon slags annan ställe? Ja, jag kan bo på en liten ö på sommaren. Simmar du dit då eller? Nej, jag åker faktiskt färja. Vad heter färjan? Gullan eller Gittan? Ja, det kanske heter Gullan eller Gittan eller Vivan eller vad det nu kan vara för något. Men sen åker jag med en båt som heter Burö. Burö? Från Björkö. Från Björkö? Mm. Är det Björka på den här eller? Jag vet inte. Det är Blåsippe det där. Blåsippe? Det måste heta Blåsippe. Det är bara på B. Ja, men det är, jag tycker inte räknas. Du, vad gillar du att göra alltså allra mest? Det var en bra fråga. Jag tror att jag gillar att umgås med barn. Det gör jag. Såna som går runt och dreglar och spyr och... Nej, jag tycker om när man kan prata med barn. Och man men får... alltså, förlåt. Typ en nollåring är ett barn och de kan inte prata. Nej, jag pratar inte med bebisar så. Jag brukar lyfta på ögonbrynen. Alltså det är typ så här, om vi låtsas så här, filma mig då. Ja, så har jag en bebis här då. Och så är jag dig nu då, jag heter Marianne. Ja, jag heter Marianne. Ja, och så bara är barnet där. Hej barnet! Säg ingenting. Hur mår du idag barnet? Säg ingenting. Är det så man gör eller? Med ett spädbarn eller? Ja, nej men så gör man inte om du pratar med ett sånt litet barn. Gushy, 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 go! Inte det heller, men du kan se på det. Du vet, det går att tala med uttryck. Man kan lyfta på sina ögonbryn. Och man kan blinka med ögonen. Och man kan ta på dem. Så här kan man göra. Gushy, gushy. Ja. Men du, vi bara lämnar. Du gillar att prata med barn. Du, vad gör de dagarna? Jag är i en skola och undervisar hur man lär sig svenska när man inte kan det riktigt. Och sen så jobbar jag i en kyrka på fredagarna med pojkar och flickor som går i första till fjärde klass och berättar för dem om Jesus. Men du, jobbar du alltså inom skolan eller inom kyrkan? Jag jobbar i bägge. Men vad har du mest jobbat med? Jag har jobbat mest inom kyrkan. Har det alltid varit lätt att jobba med det du har jobbat med då i kyrkan? Eller vad har det varit inom kyrkan? Med barn eller? Ja, med barn. Har det alltid varit lätt? Alltid. Alltid? Ja, jag tror att det har varit lätt för det är så många andra som har gjort grovjobbet. Jag har bara gjort det bästa. Men du, vi pratar om det här med tron och sådär. Och förvandling. Och sådana grejer som man kan prata om i vardagslivet. Och du tror eller? Ja, på Gud menar du? Ja. Ja, jo, jag tror att jag tror på Gud. Ja, har du varit med om någon förvandling då eller? Du, det ska jag berätta för dig att när jag slutade att arbeta i min kyrka när jag var anställd i 25 år. Mm. Och så tänkte jag så här, jag undrar om inte jag ska fortsätta studera. Eller ska jag arbeta med människor som har det svårt? Familjer till exempel. Jag har jobbat mycket med det förut. Och så här, nej, tänkte jag. Och så en natt så bara det kom för mig. Nej, jag ska berätta om Jesus för barn. Det ska jag göra. Det ska jag göra. Och så när du slutar jobba med barn så bestämde jag att du skulle fortsätta jobba med barn? Ja, gjorde jag. Huh. För att jag tänkte så här. Det är egentligen det enda jag kan, tänkte jag. Och då kom det här bibelordet för mig, förstår du, som att Gud är trofast.
Gud är trofast. Och han liksom utser människan till det hon ska vara. Och han står fast vid det. Det står det, det skriver Paulus någonstans i något brev. Men sen så står det en annan grej. Det står så här, att du ska vara trogen. Inte döden så ska jag ge dig livets krona. Och då tänkte jag ska vara trogen mitt jobb. Men nu måste vi ta det här ganska sakta. Ja. Alltså, Gud är trofast. Ja. Han väljer vad jag och du ska göra. Ja. Och vi ska vara trogna i det som han, ja, som han har givit oss. Då bara två saker vi måste förklara för barnen, tror jag. Ja. Trofast är. Trofast är att Gud håller fast vid sina löften. Alltså man håller det man lovar. Ja, man håller det man lovar. Och trogen är. Trogen är att jag tror att de. Det har med tro att göra, så att jag tror att. Ja, ja, men jag kan ju det här, då gör jag det. Man är trogen, man tror på det som Gud. Har givit som han lovar. Ja. Så trofast, trogen. Det är en ganska bra grej då, eller? Det är en väldigt bra grej. Har du ångrat dig? Never. Never, vad betyder never? Aldrig. Det är ju sånt, vänta, det är sånt som är på björken. Never. Ja, never. Nej, men det här är med e. Never. Ja. Nej, det stavas med ä, det som är på björken. Ja, men det är något helt annat. Kan du inte bara prata riktigt språk? Har du ångrat dig? Aldrig. Aldrig. Då säger man helt enkelt trofast då. Det ska man vara. Det är bra. Ja, det kan du säga. Okej, men då så får vi nog runda av den här intervjun. Okej. Och så får du vinka till Conny och Kenny. Vill du säga något till dem? De borde... Det här var ju jätteroligt. Vem är Conny och Kenny? Alltså, eller? De är helt urspårade ibland. De hade behövt dig. Nej? Ja, som hade sagt ett och annat. Är de inte trofasta då? Jo, alltså de är trofasta vid sin Opel och sina sprängmedel. Och oj! Och skyarna då. Ja, skyarna då. Och jag bara, vad i halva Stockholm har de på mig? Ja, det kan man fråga sig. Jag vet inte. Men i alla fall, men det kanske är det enda de kan. Alltså, det tyckte de är inte så särskilt. Alltså, de är inte... Men om de bara kan det då, så kanske de ska göra det. Ja, men alltså, de kan knappt det. De kan. Du vet, en gång, Kenny, han sprängde Connys pappas trumpet. Så den bara... blev jättelång. Istället för att vara så jag vet inte om man kan det. Men vi får säga hejdå i alla fall. Hejdå. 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 Ha det bra. Hejdå. Fortsätt att spräng. Trumpeter. Ja. Det Kenny, det var intressant. Det var en gammal tanten. Och trofast, det var bra. Jag minns, vi hade en hund en gång. Den var trofast. För det kunde vara så att den bara var på ett ställe. Och den kom hunden. Den luktade illa, den hunden. Ja, men den var finare. Eller ja, den var trofast. Det var. Och jättebra. Så det var bra förslag tycker jag från henne. Du, jag ska säga en sak. Alla de åren som du har stått och kollat när du har bara grejat med mantan. Ja. Och bara stått där i kylan i garaget. Det kallar jag vara trofast. Jag tycker du har visat lite väl lite uppskattning på den, på den punkten. Men det, på den grejen. Det har varit så trevligt att ha med. Ja. Och vi har inte kört en meter knappt nu förrän de sista dagarna det visar sig att den funkar. Ja, för vi var ju på Konsum häromdagen. Och jag skulle köpa frimärken. Och så köpte du sån här tuggummi. Det var där roligt att vara ute med den. Ja, jätteroligt. Ja. Och vi har ju åkt fler gånger. Vi kom ju hit i morse med den. Det var det bra. Ja, det gjorde vi. Ja. Och gittan har åkt med också. Mm. Ja. Jag tycker det... Förlåt att jag är lite hård ibland. Ja. Jag är gärna trofast mot dig nu så. Ja. Jag kan dra åt hjärtat. Ja. Så, nu sätter vi dig nu. Så, nu är du borta. Bra. Ja. Jag blev så glad och jag fick en kram mot dig. Det har inte jag fått sagt, kommer ihåg. Den 4 januari, när det året efter att jag sprängt varann postlåda. Kommer du ihåg? Ja. Då fyllde han år, vår granne. Ja. Och då skulle du krama honom och då stod jag i vägen. Då fick jag en kram istället. Ja. Det minns jag. Och så vidare. Ja, tjatat om det nu. Bra, men trofast, hunden var trofast. Och du var trofast som har stått i garaget när jag har mekat med mamman. Mm. Ja, men den har blivit bra. Han tänder på alla 4 cylindrarna är med nu. Och så, du har ju gasat, känns det bra? Känns ganska bra tycker jag när man sover, men jag tycker lite dålig värme nu när jag har fått lite... Känner jag lite ont i ryggslutet där för att jag har dratt lite grann så. Ja, ja, det är för det är som väldigt drag när den kör iväg. Det är där som... Gör snabbare.
Men ja, vi kan ta repa nu om en stund. Det kan vi göra. Nej, men vi tar bilen och så åker vi till havet och kastar en sten. Det gör vi. Det är bra. Vi tar mantan. Ja, vi kan åka till havet, men först ska vi bara ta och göra en grej som jag vill. Vi ska bara spränga en grej först, okej? Ja, det gör vi. Vi tar mantan och så ställ in stolen. Så åker vi bra. Fint.